Iskelen mellan kvinnorna i danska kungafamiljen, konflikten som hela Danmark pratar om. Relationen mellan drottning Mary och prinsessan Marie är allt annat än bra. Relationen mellan drottning Mary och prinsessan Marie har varit föremål för diskussioner i Danmark länge, även innan kung Frederik klev på tronen. De båda kungligheterna, som är slående lika varandra sett till ytan, är ofta kärvänliga och glad när de väl ses. Men det har funnits tecken på att allt inte stått rätt till. Kylan mellan drottning Mary och prinsessan Marie. Ett sådant framträdde när Marie och hennes make, prins Joachim, bodde i Frankrike. Då kom Frederik regelbundet på besök hos sin bror och hans familj, i det lyxiga residenset Château de Caux. Men han kom alltid utan sin älskade hustru vid sin sida. När det kom till den stora splittringen inom det danska kungahuset stod Mary och Marie på olika sidor i konflikten. Ni minns säkert vad som hände hösten 2022. Drottning Margrethe, som länge velat slimma till kungahuset, valde att frånta Joachims barn deras kungliga titlar. Mary var lojal mot sin svärmor och försvarade beslutet. Marie däremot visade öppet sitt missnöje och hävdade att hennes barn, Henrik och Athena, blev mobbade i skolan som ett resultat av Margrethes åtgärd. Barnen ställdes ut offentligt, med mycket kort varsel. Det gör att vi som föräldrar inte har hunnit förbereda dem på förändringen och människors reaktioner, sa hon i en mycket uppmärksammad intervju med tidningen BT. Nu har Margrethe klivit åt sidan. Danmark har en ny regent. Än så länge har kung Frederik den X inte hunnit sätta ett avtryck som statschef. Men många i vårt grannland hoppas på att en av hans första åtgärder blir att hantera sprickan i familjen och att reparera relationen med Joachim och hans familj. Hoppet fick sig dock en törn när Joachim dök upp ensam till ceremonin där hans bror krönts till kung inför en jublande folkmassa. Beslutet Marie vill ändra på, aldrig. Kanske är det så att Marie väntar sig att den nye kungen ska dra tillbaka förändringen som sårade hennes familj så djupt. Men då väntar hon förgäves, tror Svensk Dams chefredaktör Johan T. Lindvall. I praktiken skulle Frederik kunna ge tillbaka titlarna och riva upp sin mors beslut. Kommer han att göra det? Nu? Aldrig? Frederik skulle aldrig gå mot Margrethes beslut. Inte så länge modern är i livet, skriver Johan i sin krönika om det danska tronskiftet. Det låter alltså, tyvärr, som att det kommer att vara fortsatt iskyla mellan Mary och Marie. Och det är en konflikt som oroar hela Danmark.